Vid en matallergi så reagerar immunsystemet på ett onödigt sätt kan man säga. Vi har ju vårt immunsystem för att hjälpa till att skydda oss mot olika farliga mikroorganismer som bakterier och virus till exempel. Så en viktig uppgift för immunsystemet är att reagera på sånt som är främmande och försöka oskadliggöra detta. Men sen är det också viktigt att bara reagera på det som är farligt och främmande och inte på sånt som är helt ofarligt och främmande. Och det är det som blir fel vid en allergi, att immunsystemet reagerar på de här främmande ämnena som om de vore farliga och behövde bekämpas. Mina allergier har upptäckts gradvis genom hela min uppväxt. Allt ifrån de här som jag har antagits vara allergisk mot redan från början. Eftersom min mamma är nötallergiker så har jag aldrig själv ätit nötter och upptäckt att jag varit allergisk mot det. Utan det har konstaterats genom blodprov till exempel. Andra allergier har kommit på vägen. Allt ifrån pollen till pälsdjur till alla frukter och grönsaker. Och baljväxter och jag är laktosintolerant och så självklart alla nötter, mandel och så luftburet allergiskt jordnötter. Jag har en son som idag är 22 år. Han är allergisk emot nötter, baljväxter, björkpollen. Det började när han var i 11-årsåldern. Och då fick han först som nässelutslag på hela kroppen, bålen och ryggen och armarna. Senare reagerade han även mot en chokladkaka med nötter i och då svullnade han i halsen och hade svårt att andas. En anafylaktisk chock det är när man reagerar mycket kraftigt och man reagerar då oftast inom 2 timmar, men de flesta reagerar inom några minuter på någonting man till exempel har fått i sig ett födoämne eller så. Med en snabb allergisk reaktion menar man att man kan se reaktionen väldigt snabbt efter att man har träffat på det allergiframkallande ämnet, och man får en sån här snabb reaktion. Det beror på att man har så kallade mastceller som finns ute i kroppens vävnader i huden och slemhinnorna som ligger och har redan bundit in så kallade antikroppar då, som är riktade mot det här ämnet. Så de finns redan där och är redo att svara väldigt snabbt när ämnet kommer. Det som händer vid en allergisk reaktion det är att man får besvär från många olika organ. Man kan få det från lungorna med andningsbesvär, med astma. Man kan få det från huden med nässelutslag. Man kan få massor av klåda. Man kan få svåra diarréer och man kan till och med stryka med i en anafylaktisk chock. Och så att det är väldigt viktigt att man vet vad man är allergisk emot och att man vet hur man ska behandla det. Min allergi påverkar ju när jag ska åka utomlands, bara i steget att ta mig iväg och kunna åka flygplan utan att någon äter jordnötter där. För att om man får en anafylaktisk chock i ett flygplan så måste det nödlanda. Och detta har hänt min mamma för att personalen inte ville ropa upp jordnötsallergi. Och jag satt i Sverige under tiden det hände. Och jag får ett samtal från min mamma och hon ligger på ett sjukhus i Genève. Och planet har nödlandat. Och hon vill inte berätta för mig att någonting har hänt för hon vill inte göra mig orolig. Men med tanke på att den rösten man får när man har fått en anafylaktisk chock, eftersom din luftstrupe har varit helt stängd. Du har inte fått någon luft. Och det sätter sådana enorma spår på stämbanden på alltihopa och man känner inte flera veckor efteråt. Alltså hon lät som Kalle Anka, typ. Fast med mindre röst. Så jag visste ju att det hade hänt och jag visste ju vad som hade hänt för jag är allergisk själv. Sen också utomlands så har man generellt sett inte samma höga krav eller standard när det kommer till att man ska kunna deklarera vad det är för innehåll i produkter. Att folk ska kunna svara på vad maten de serverar faktiskt innehåller. Man har generellt sett också en mindre kompetens vad det kommer till allergier. Så att det är många gånger jag har behövt lämna restaurang för att jag kan inte garantera att jag kan äta där för att de har ingen aning om vad det innehåller. Det som har varit ett stort problem är ju att man inte kan gå ut på restaurang på samma sätt längre. Man får ju hela tiden vara orolig att har man förstått sonens allergi, kan man lita på det de ber in på restaurang? Likaså om man vill köpa en färdig rätt ute, det är inte så lätt att kunna göra det.
I Sverige har man sedan ett år tillbaka på innehållsförteckningarna skrivit tydligare de ämnen som man kan bli allergisk emot. Och det är 12-13 stycken som idag är mycket tydligare utskrivna. På många förpackningar ser man det och då är det lite lättare att förstå vad man ska låta bli. Men det finns fortfarande många förpackningar som man kan köpa där man inte hittar alla produkter. Och det är väldigt viktigt att man är säker på vad man tar för någonting. Och ska man ta någonting för första gången som man är lite osäker på, eller om man är på en restaurang där man inte är helt säker på det hela, då ska man alltid ha med sig en adrenalinpenna och att man ser till så att man vet att det finns vård i närheten. Jo, de här begreppen är inte helt lätta. Vi brukar då, när vi säger allergi, så menar vi att man har de här allergiantikropparna och att man kan få de här väldigt snabba reaktionerna och att man kan reagera väldigt starkt på väldigt lite av ämnet. Det är därför det är viktigt att allergiska personer verkligen vet, även om det är väldigt lite jordnötter till exempel då i en produkt, så kan det ge en kraftig allergisk reaktion. Men till exempel vid laktosintolerans, där man reagerar på mjölk, då är det ju inte farligt med små mängder mjölk, och det handlar istället om att man saknar ett enzym som bryter ner mjölksockret, så det har inget med allergiantikroppar att göra alls, egentligen inget med immunsystemet att göra alls. Sen finns det också glutenintolerans eller celiaki. Då är immunsystemet inblandat också, men att det är inte såna här allergiantikroppar som är inblandade där, utan det är andra typer av immunsvar som man får då mot gluten. Okunskap är det största problemet, och att ignoransen bottnar i den här okunskapen. För att det man inte vet, hur ska man veta? Om man inte förstår konsekvenserna, hur ska man respektera? De första åren blev det ju flera resor med ambulans till US. Då han svullnade i halsen och inte kunde andas. Och det är klart att jag har varit rädd. Några gånger har man ringt och sagt att vi har din son, han är på väg in, du ska komma upp. Det är klart man blir orolig. När det gäller en födoämnesallergi, det viktiga är ju naturligtvis att inte få i sig det man är allergisk emot. Man får läsa på innehållsförpackningar och se vad som finns i dem. Ibland kan det vara svårt att veta det hela, och då är det bra att ha hjälp av en dietist. Om det är så att man ändå får i sig någonting och då misstag, då gäller det att man använder sin adrenalinpenna. Att man inte står med den i handen när ambulansen kommer, utan att man tar den direkt. Det är det viktiga. Jag vet att det är besvärligt, men kan ni kolla så att det inte ligger en jordnöt kvar i soffan? För att då blir jag jätteallergisk mot det. Eller dammsuga. Hur många krav kan man ställa på sina medmänniskor liksom? Hur mycket kan jag kräva att folk ska anpassa sig efter mig samtidigt som det här gäller mitt liv? Det är en avvägning som är väldigt svår för mig som allergisk att göra, för att jag vill inte komplicera det för andra, men samtidigt så måste jag kunna gå igenom min vardag utan att riskera att bli allergisk. Och det kan vara väldigt svårt att veta hur mycket som är att säkerställa min omgivning och bara att ställa för höga krav på min omgivning.